Alla fans. Jag funderar på en sak här nu igen. En uppdatering. Någon gång i den här veckan eller nästa vecka kommer det bli en fanträff någonstans. Så ni måste tumma upp den här videon. Jag vill ha 9 likes om 9 tummar upp om ni vill att jag ska ha en fanträff i bergen någonstans. Så får ni gärna skriva det i kommentarerna och tumma upp videon. Så kommer jag ha en fanträff och jag kommer uppdatera er om exakt när jag kommer ha en fanträff. Följ mig gärna på alla sociala medier. Nästan Facebook, Instagram och Twitter. Så kommer ni få se, kan jag lägga upp en grej på Instagram eller något. Det kommer bli fanträff så att, ja. Det hörs.